Så här gör jag när jag ska skicka ett brev till någon. Jag går in under Message och tar New Message. Och i det nya brevet så skriver jag i, jag börjar med att skriva e-mailadressen. Fyller i ämnet. Och skriver sen i meddelandet. Och jag undertecknar det. Och sen trycker man på sänd.